You want your AVP? Young girl. You can roll, you can touch my AVP every day. Young girl. Let's do it! Ah! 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 Back it up! Jag stod fucking på honom! Aj! Jag ser! Han står med rollen på huset. Han har ju min revolver över. Jag behöver hjälp på A. Jag är på A. Det är typ tre main. Nej, main. Jag vet inte vad han är. Surprise, motherfucker! Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. No thanks, don't mind me. Han är under dig! Oh, där var det! Det är bäste! Jag vet, jag skojar. Skycam! Ja, men nu köpte jag ju vad. Nej, så här. Väst i mitt. Ja, men då köper du typ ett dig. Ja, då köpte jag. Tar jag blev jag precis kickad. Fuck this shit, I'm out. LOL! Nice. Thanks, man. Come on, an object. Go help. For fuck's sake. Sorry. Fuck. De är vänt. GG! Yes! Du räddar mig, Emil! Du räddar mig! Nope! Säger du inte det här? Jag tror det! Inte time. Var ska jag stå här? Ovanpå dig? Och det kommer här, då kommer jag, tyst. Kolla. Men åh, du lär ju ta dem! A great success!